Jag heter Alunias Sebhatu. Jag och några kompisar har startat den här föreningen som heter Taxiklubb. Jag fick sparken från Taxikurir för att jag upplyste om kollektivavtal. Och min kollega fick straffarbete i en vecka, gratisarbete i Taxikurirs kontor. Och nu har vi organiserat oss och kräver kollektivavtal som vi har gjort i 3 år nu. Och vad är det ni demonstrerar mot? Våra lön har försämrats sedan 1 februari mellan 2500 och 4000 kronor i månaden. Och vad är det ni vill att arbetsgivaren ska göra? Vi vill att landstinget ska ta bort färdtjänstavtalet och upphandla den igen med kollektivavtal. Eller kommer vi att fortsätta göra en sådan auktioner varje 2 veckor tills vi får våra kollektivavtal? Och landstinget måste börja bjuda in fackförbundet, transportförbundet, in i upphandlingen. De måste börja förhandla med dem. De kan inte göra upphandlingen ensam. För att slutändan det är vi som gör jobbet på gatan. Vilket taxibolag är det du arbetar för? Jag jobbar för Haninge Nynäs nu. Men jag jobbade förut i Taxikurir. Och sedan de har sparkat ut mig så jag har fortsatt att göra aktiv politisk, taxipolitik. Var befinner du dig just nu någonstans? Just nu befinner jag mig utanför Carbonline-gruppen, de som upphandlar, utanför deras kontor. Och jag förväntar mig att de ska komma och börja prata med oss. Har ni fått någon respons från dem? Nej, de tycker att taxichaufförer ska finnas. Och vad är ert mål med just den här aktionen idag? Vi måste få kollektivavtal. Vi kan inte jobba 200 timmar och gå till socialen sen. Och vad säger... För att vi kommer till existensminimum. Men vad säger arbetsgivarna när ni påpekar att ni vill ha kollektivavtal? De vill att vi ska prata med deras underleverantörer. Och deras underleverantörer säger någonting, då tar de bort så att de går i konkurs. Det är vilda västern i taxibranschen i Stockholm. Och det handlar inte om något annat förutom färdtjänst. Färdtjänst, det är den som gör, vad heter det? Det är den som gör så att vi lever illa. Och om du fick prata med vd:n då på Taxi Kurir eller Taxi 020, vad skulle du vilja säga då? Hur kan han ta en sån stor bonus som han tar och se till att vi jobbar för mindre än 40 kronor i timmen? Och hur många taxichaufförer är ni på plats idag under den här demonstrationen? Idag är vi ungefär 200. Svårt att räkna. Men det är ett stort antal. Det är en väldigt stor framgång för oss.